krever inte många ingredienser. Det kräver en fin tallrik. Inga blommor här. Det kräver en vegetabilisk dryck, väldigt viktig. Och det kräver några norrländska bär. Vi börjar med att fylla i den vegetabiliska drycken till lämplig höjd i den vackra tallriken. Och det kan vi se genom att mäta en halv före knogen. Sen tar vi lingon från norrländska landsbygden som en viktig ingrediens i en norrländsk sommartallrik. Och sen är avsmakning. Och det smakar underbart.